Jo då. Finns hos Hershey Clara. Är du gärna med dig? På torsdag. Självklart på torsdag. Visst. Jo då, det blir en sån helst problem. Med 20-30 000 spänn går det. Ja. Jo då, visst. Ja då, visst. Du, vet du hva klokka er? Tror jeg har tid til å se på klokka om morgenen, da. Du skulle vært her klokka åtte, du. Nei, altså, hva er det som skjedde da, da? Vi begynner åtte her, altså. Ja, det er lett å si det, da man bare har seg selv å tenke på. Du, Fredriksson har jo sagt for at det er min jobb å si fra når folk kommer for sent, jo. Ja vel, da blir det trekk i lønna. Hvor mye har du tenkt å trekke Fredriksson, da? Han kommer jo for sent hver eneste dag, han. Han er jo liksom sjefen her, da. Han har ikke småunger engang, så skal jeg i barnehagen. Småunger er ikke sønn din 25. Der er vel ikke Geir Ove som er problemet her. Og da har han hatt en skikkelig kone, han. En som kunne ta litt ansvar for det å ha stelt i stand. Det er vel ikke så greit å være Solveig bestandig heller, tenker jeg. Nei, det er ikke litt å bare ta imot bestandig. Men det ser jo ut til at jeg klarer det. God morgen, flickor. Morgen, Fredriksson. Hei, Fredriksson. Ja, morgen, morgen. God morgen, Tommy. Jaha, og her er det full fart, sier jeg. Og var har vi lilla Karin någonstans då? Kommit ändå? Nej, jag ser det. Är du medveten om att hon är tre kvart försenad nu? Och precis idag när min hustru skulle hjälpa mig med inventeringen. Inventeringen, det är varuupptälling. Rätt då. Ja, men ni vet ju hur noga min hustru är med det här med punktlighet, va? Det är svårt nog att hitta varorna utan att man ska behöva leta efter personalen också. Morgon, Fredriksson. Mann. Unnskyld at jeg ble så sen. Det var vel bussen som gikk for tidlig som vanlig, antar jeg. Nei, jeg tok en taxi, ja. Jo, jeg takker, ja. Taxi, og det har du råd med. Ja, altså, apropos dårlig råd, Fredriksson. Du husker det der overtidstillegget, vet du, som jeg... Snella Pia, ikke just det. Jeg har precis nok med problem som jeg har det litt. Hva er kona di her for å hjelpe til? Ja, det er jo ikke det enda. God morgen, flickor. Morgen! Hasse, du, jeg har kollat alle ekstra artiklene. Er du klar over at det fattes til det her? Tre låder med blikslås. Bare som forrige vekken. Blikslås, det er glidlås. Er det virkelig så? Mm. Och det är precis såna som passar i damjeans. Det är konstigt att de ska försvinna just i den här arbetslokalen, va? Unnskyld mig alltså, men är det sånt att förstå att ledelsen här insinuerar att vi rappar glidlåser? Så fler boxer, vad ska vi med dem? Ja, det är väl bara så att de helt enkelt blir utslitna, va? Jag menar så ofta som de svinger på toaletten. Tommy, jag tror att det är bäst att vi beställer nya. Nej, nå klarer jeg ikke å holde på det lenger. Nå er jeg så sprekkeferdig. Akkurat som en bombe innvendig, ja, jente, jeg har en skikkelig nyhet på gang nå. Pia! Hallo, følg med nå. Jeg skal gifte meg. Fortell, da! Jo, jeg snakket med henne i telefon til morgenen i dag. Ja. Var derfor jeg ble så innmari sen, og nå har vi lite dårlig tid også, da. Kan det ikke haste sånn? Det synes jo ikke engang. Ja, men det er jo ikke derfor, da. Han har fått jobb på en annen rig, skjønner du? Og så vil han at jeg skal bli med, da. Nei. Jo, husmor i Nordsjøen. Nordsjøen? Saudi-Arabia, Margit. Saudi-Arabia? Nei!
allting, vet du. Riggoperatør søkes til oljerigg i Saudi-Arabia for 2 år. Skattefri lønn. Alle bekvemligheter og betydelig hustrutillegg, du. Det betyr jo bare at han får et par hustruer i tillegg da, når han kommer til. Nei, men hva er det her nå da? Varför arbetar ni inte snett? Nej, alltså Fredriksson, alltså Kari, hur kom med en skicklig nyhet, alltså en skicklig överraskelse. Vad är det för något? Ja, ska jag säga det? Ja, ja. Jag ska gifta mig, Fredriksson. Ska du det? Ja. Då ska jag be få gratulera. Åh, tusen. Ja, det var roligt. Men hörni, nu måste vi, det får vi prata om senare här. Nu har vi viktigare saker att tala om. Men alltså, Fredriksson. Du kan ikke være så følelseskald, vet du. Jeg mener, dette er jo en milepel i Karis unge liv. Ja. Og et giftermål er jo en ganske alvorlig sak. Jeg ser det. Jeg trodde det skulle være en dans på roser, ja. Det er jo tross alt bare én gang. Jo. Det er jo sant. En dumhet som man bare gjør én gang i livet. Fredriksson, jeg er innmari lei for deg, men at jeg må slutte her allerede til fredagen, jeg da. Hva er det? Slutter du for alltid? 2 år, tror jeg. 2 år? Mm. Bare 2 år. Kommer vi jo knapt å merke at du er borte ens en gang. Kommer jeg bare tro at du er inne på personalrummet litt lengre enn vanlig. Hasse? Ja, elskling? Hasse? Hasse, kan du høre meg? Ja, elskling. Hasse, du, jeg fatter ikke den her lagerbeholdningen. Det verkar som det fattas flera rullar. Ja, älskling. Och fakturorna, vet du, de flyter omkring överallt här. Ja, älskling. Jag hittar ingenting nu. Du måste komma hit igen. Ja, älskling. Fredriksson, plågar den här farten då? Ja, älskling. Du, när ska bryllupet stå? Lørdag klokka 1 i Paulus kirke. Ja, skal det være i kjerka? Ja, det er mamma det da, vet du. Nå håper jeg dere kommer, altså. Ja, klart. Du gjør det. Klart. Du, jeg husker at jeg også gifta meg klokka 1 på en lørdag. Åh? Kanskje det betyr lykke? Lykke? Ja, men Oddveig, hva gjorde du etterpå da? Det var innmari greit å ha det såpass stille. Hvorfor da? For da rakk jeg Einar Tippekampen. Jeg skal ut i lunsjen i dag og se om jeg finner meg en hvit kjole, ja. Hvit kjole? Du har ikke tenkt å være hvit brud, vel? Det er mamma det da, vet du. Nå har jeg fått sånne brudegriller. Nå vil jeg at jeg skal liksom stå der da, helt skinnende hvit. Du, Kari, det er ingen som er hvit brud nå lenger, vet du. Hvit brud og hvit brud? Kan det være alfait? Jeg vil i hvert fall ha en hvit kjole, synes jeg. Jeg synes det er flott at folk gifter seg i det hele tatt, ja. Der hvor jeg bor, der bare flytter de sammen der. Der hvor jeg bor, der flytter de bare fra hverandre. Ja, men hvit brud, da. Du, er du klar over hvor mye en sånn kjole koster, eller? Det går an å leie også. Leie? Det er rådyrt. Det koster flere 100 kroner, det. Ja, men kanskje det blir billigere hvis en leier den flere ganger. Nei, men du skjønner at jeg har fått 1500 kroner av mora mi til å kjøpe kjole for, ja. Er du gæren? Har du tenkt å kaste bort 1500 kroner på det der? Kaste bort? Det er jo et minne for livet. Mm. Tenk på brudebildet og alt. Ja. Han der Lorenz av Arabia, skal han være sånn i uskyldsvitt han nå? Jeg vet ikke hva han skal ha på seg, ja. Altså. Det er han er jo i Nordsjøen, han, så han kan ha sånn... Sånn pen, sånn overlevelsesdrakt. Ja, der i hvert fall du helt trygg. Rein gummi. Det kommer aldri å gå, det her. Men det gjør det visst. Men det er just så mye. Og vi innan måndag. Du, det enda det er at du ber några av flickorna hjälpa till. Nej, nej. Då är det bättre att jag hoppar över golfen. För en gångs skull, alltså. Vi kommer hit på lördag så gör vi det då istället. På lördag? Ja, okej. Men vad är lagerlistan nu då? Ja, den ligger ju inne på arbetsrummet. Ja, men där ska den väl inte ligga? Det försvinner ju allt möjligt.
kan ikke kaste bort flere tusen kroner, vet du. Vi er jo tross alt i bransjen. Hæ? Tror du ikke dette her kunne bli en stilig brudekjole? Dette her er rent silke. Dette her er over 400 kroner for meter. Ja, det er det som er fint, vet du. Nå skal vi se. 25 meter står her. Da bare visker vi ut det, og så setter vi 20 meter, og så tenker jeg den saken er helt fint. Fia, hva gjør du med den der rullen? Vi holder dette på med silke just nu. Nei, det var så støvete, så jeg tenkte jeg skulle bare tørke den litt, ja. Smutsig, det er jo plast, da. Ja, det er plasten som er så støvete. Takk så mycket. Ja, du förstår. Det här är Pia det. Hon är så ansvarsmedveten. Hon dammar till och med bort dammet ifrån dammskydden. Titta, det här är lagerlista. Ja, och då kan vi kolla den här rullen med en gång. Det är silke och det var rulle 78. Ska vi se, där har vi bomull. Där har vi silke. 78 och 25 meter. Där har vi där, ja. 25 meter och ett plaststreck. Ja. Alltså, ska vi komma igång då? Ja. Någon måste ju göra något här. Det var den brudekjolen. Ja, det var den brudekjolen, og så jobber vi litt da, jenter, hva? Ja, sånn at du har det vi ble med. Hun kommer bare her og ødelegger. Hun skal være her helt til fredag. Du, Kari. Når var det på lørdagen, sa du? Klokka ett, det var eneste som var ledig, da. Dere vet dere hva? Vi kan komme hit om morgenen og sy den ferdig, da. Samme dag? Ja! Er du gæren? Tenk om vi ikke rekker det. Klart vi rekker det. Ja, men hvordan skal vi komme inn, da? Tommy har nøkkel, han. Hæ? Nei, du. Oi, nei, ikke jeg, nei. Oi, Tommy! Niks! Å, lille gosse Tommy-gutten! Du, bare for min skyld denne ene gangen, så skal jeg ordne det sånn at du får et liten hus av hus som skal være forloveren min, og vittig. Jeg vet jo ikke hvem jeg er engang, jo. Kanskje det er fru Fredriksson? Ja, det er den. Den skjønte jeg. Det faller jo i grunn greit her. Ja, da. Så det. Vi rekker ikke dette her, altså. Se på dette skjørtet. Det buler jo ut, jo. Ja, da, det buler ut. Ja, men så gjør noe med det, da, Tommy. Gjør noe med det? Altså, han er klipper, han, altså. Han er ikke noe sånn kamuflasjeekspert. Da blir jo katastrofe. Se på dette. Det går jo alt for høyt opp i halsen. Ja, det er jeg enig i, altså. Du, Tommy, kan ikke du runde denne litt pent i halsen, da? Jeg skal runde den pent. Ja, kom igjen, da, fort. Vi har dårlig tid. Åh, det er så sein du er, så skulle jeg vært der før tid, jo. Beklager at det er så sein. Men det er bikkje. Det er Solveig, da, vet du. Du passer den for venninna si. Men vet ikke hun at du er allergisk mot bikkje, da? Jo. Du, se på vinden, da. Vi kan ikke ha flyene rundt her. Jeg skal bare gi noe kjeks, for han har ikke fått frokost enda, skjønner du. Jeg skal spandere rundstøk og vinebrød eller, og kaffe og sånt på dere, jeg, siden dere er så innmari greie å hjelpe meg. Margit, kan ikke du stikke ned på kringla, og så handler de. Tar du 100 kroner i veska mi, da? Fort deg litt, da, Tommy. Ja, det er det. Nei, du. Det er alt for utringa. Nei, vi har en sånn. Bjarne liker det, han. Ja, men tenk på presten, da. Han er en mannfolk, han også. Nu kunde man ha varit på golfbanan. Alltså, sluta och klaga nu. Jag måste ringa och säga att jag inte kommer. Men du kan väl hjälpa mig med kappan åtminstone? Det räcker inte detta här nu, alltså. Du slappar lite grann, vär så still. Ja. Bara en halvtimme till så är vi färdiga. Halvtimme? Ja. Då ringer jag till mutern och säger att hon ska hämta mig här om en halvtimme. Du, Oddveig! Kan ikke du hjelpe til med å legge opp litt her, da? Vær så god. Ikke noe å engste seg for. Det er ikke jeg som har bakt den. Altså, kom nu da. Snälla du, jag har hängt upp din kappa. Jag har satt på kaffet. Jag har till och med hittat lagerlistan. Nu måste jag få ringa och säga att jag inte kommer. Alltså, jag tycker inte att du ska låta det här gå ut över mig.
Alltså, du är på dåligt humör därför att du inte får spela golf, och det är väl inte mitt fel? Jag är inte på dåligt humör. Jo, det du visste, du har varit det hela dagen. Men jag är inte på dåligt humör, säger jag. Ja, men det syns ju lång väg. Jag känner väl dig. Ja, om du håller på att tjata på det här sättet så... Nej, men nu är jag ju på dåligt humör. Ja, där ser du. Vad är det jag sa? Hallå? Vem är det som är där? Ni är inne på min linje här. Hallå? Fredriksson här på kontoret! Nej, gå in på barnvärmsrummet, folk flyger i sig! Sinna, vi har hoppat 5 meter i kajsen! Pia, vad gör du här? Nej, kan inte sova bort hela lördagen, vet du, så jag bara gick ner för att se på någon tal till lönsförhandlingarna. Jaha, ja. Då hade det kanske varit lika bra att du hade stannat hemma i sängen istället. Så ska vi fortsätta. Men vad rörigt det är här. Va? Vem ser den där väskan? Åh! Det må vara Oddveig sin. Du glömde den säkert igår. Ja, men det här är ju en till. Nej. Och där är en till. Och här ligger det papillotter. Ja, det var säkert glömt igår. Margit! Ja, det stämmer det. Margit stack inom för att hämta tinga sina, och så var jag gå ut och köpa en kopp kaffe till vars. En kopp. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Ja, att... Alla, du känner ju Margit. Margit och Reining, vet du, det går helt trill runt för. Men det tycks ju finnas kaffe, så det räcker. Får man ta en kopp? Oh, ja, varsågod. Och så går det runt stycken och ta alla samman. Ta bara. Nej, tack, det blir för mycket. Men en sån här kaka kanske man kunde ta. Nej, inte ta den. Men det är ju så många. En kan väl inte göra någonting. Intressant smak. Lite av en bröllopsdag, he? Innespärra på detta möckete pauserummet medan att chefen sitter utanför och möbler bitchmat. Det ska ju vara ett minne för livet. Se. Titta vad jag hittade in på lagret. Va? Den har du inte visat mig. Varför? Ja, den har jag inte sett. Nej, men det är vår nya modell, förstår du. Det är en cocktailklänning för eleganta damer. Ja. Ja, tycker inte du det skulle passa mig perfekt? Ja, men visst gör den det, va? Ja, och min storlek. Men jag tror jag vill prova den. Jag slänger på mig den här inne. Är du med? Den kjolen där, den har förresten sålt den. Ja. Den blir inte. Jo då, för att det var en väninna med som var inom här, och så såg hon den kjolen, och så syns hon att den var helt topp, och så köpte den. Ja, jag kan säkert få sålt fler av dem, för jag har många väninder, jag. Ja, bra. Nej, titta, det var en rosett där nere. Nej, det är inte jag. Det är inte alls jag, Hasse. Vad smaklöst. Ordinärt och smaklöst. Nej, Hasse, vi har timmar med arbete framför oss. Ska vi så? Nej! Det är allergin i det. Vad gör vi nu? Jag går ut med allergin min och säger som det är. Är du gärn? Den tispa kommer att riva kjolen av kroppen på mig. Nu är den färdig. Nu ska jag i bröllop. Hjälp mig upp här så klyver jag på andra sidan. Det här är så skönt att försvinna. Fyver! Det är någon som bryter sig in här. Det brusar på toaletten. Ja, jag hörde det. Brytas in för att gå på toaletten. Då måste man vara bra desperat. Men vad är det som pågår här? Det är ju upprörande. Gå bakom ryggen på mig på det här sättet. Tänk att man inte ska kunna lita på en enda människa. Va? Det finns något som heter moral. Hedlighet. Men det är kanske okända begrepp i det här landet, va? Är ni medvetna om att ni har stulit 5 meter utan mitt bästa silketyg?
Och ett blixtlås. Så den där klänningen, den skulle kunna varit värd. Ja, jag vet inte vad den skulle varit värd. Nej, men Fredrik, som Bjarne ska sända pengar ifrån Saudiarabien. Det ska inte jag, han ska få betala. Men det är ju inte det, det är ju principen. Förstår ni inte det? Jag förväntar mig inte särskilt mycket av det. Men när ens egna arbetare börjar stjäla ifrån den. Ja, det är inte undra på att den här filmen går dåligt. Det är inte konstigt att det går som det går här. Det är ju kriminellt det här. Du ska anmäla det, Hasse. Ring polisen. Du? Jag skulle mycket väl kunna ringa polisen. Hur länge har det här pågått? Hur länge har det här pågått? Den sista som gifta sig var Oddveig. Vi ska ha sølvbryllup til sommer. Fredriksson Fersen. Kari? Kari, jag har då, hon är. Hon är färdig, pyntad i en klänning som hon har stulit. Som hon har stulit? Det är din fästman Bjarne. Nordsjöpluppen. Ja. Ja, då som sagt, hon är klar. Så det är bara att komma och hämta henne. Men det blir dyrt, det vill jag lova. Ja, det kommer att kosta det. Ja. Vadå? Hon behöver den inte. Jo, har hon tagit den får ni komma och betala den också. Ja, det ska betalas. Ja. Ni kommer inte betala för någonting som ni inte kommer att använda. Vad menar ni med det? Att jag... Jaha. Ja, han säger att det inte blir något bröllop. Och varför inte det då? Blir det knall? Ja, men hon sitter ju här. Ja, men vi ska ju till Saudiarabien. Vi som trodde att Bjarne var en sån skick utan. Det är säkert flera rigger i Norsjön. när förmannen på riggen hörde om era planer så... erbjöd han Bjarne 2000 mer i veckan. Och då tyckte Bjarne att det inte var någon idé med Saudiarabien. Och då är det ju heller inte nödvändigt med något giftermål. Så Kari, det är väl bara för dig att ringa dina gäster och säga att det inte blir något av. De står väl och väntar där nu förgäves utanför den vackert smyckade kyrkan. Där organisten sitter färdig och spelar den stämningsfulla Mendel. Stackars kvart! Men vad är det här? Sluta och böla nu! Bröllop eller inte bröllop, hon ska betala den där varenda krona! Vad är det för ton, Hasse? Det är mitt bästa silke! Jag kan väl inte bara ge bort det? Kari, vi ska säkert komma överens. Komma överens aldrig i livet. Hur kan du vara så grym, Hasse? Hon kommer ju aldrig att få en sån här chans igen. Jag kommer aldrig att bli gift. Ja, men snälla Kari, du ska inte vara ledsen. Du ska bara vara glad för att du slipper gifta dig. Ja. Vad menar du med det, Hasse? Thank you.